Okay, der Handlar rechnet mit Potenzer. Okay. So, kommen ni ihåg förra gången när vi har två upphöjt till tre? Vad betyder det? Kom igen. Betyder åtta. Två gånger två. Precis. Två multiplicerar med två multiplicerar med två. Jätteviktigt att ni kommer ihåg det. Okej. Därför att om vi ska multiplicera nu. Två upphöjt till tre. Multiplicera med två upphöjt till två. Det betyder att vi har två multiplicerar med två multiplicerar med två. Multiplicera med två, multiplicera med två. Alla fattar. Den här är de här tre. Okej. Och den här är de här två. Fattar ni? Ja. Vad bra. Så vad är svaret på den här egentligen är två upphöjt till? Fem. Okej. Så lagen här. Jag ska skriva här lagar. Jag har många lagar som jag ska gå igenom. Men det är, idag är det bara tre stycken. Så om vi multiplicerar. Jag måste använda den som de har använt i er bok. Andra böcker använder man annat. A upphöjt till M. Multiplicera med A upphöjt till N. Ser ni att jag har samma bas. Olika exponenter. Det kan vara lika också. Men vi säger att de är olika. Då adderar man bara exponenter. Okej. Så om vi multiplicerar. Samma bas med olika eller samma exponenter, då adderar vi bara. Samma sak som vi har gjort här. 2 upphöjt till 3, multiplicerar med 2 upphöjt till 2, det blir 2 upphöjt till 5. Därför att 3 plus 2 är 5. Okej, okay. Nu ska vi titta nu. Vad blir det produkten? 4 upphöjt till 9. 4 upphöjt till 9. Vad säger andra? André är på semester nu. Vad säger ni? Okej. De andra. Vill ni ha mer exempel? Ja. Okej. Ja, vet. Vi tar mer exempel. Fem upphöjt till två. Multiplicera med fem upphöjt till fem. Vad blir det? 5 upphöjt till 7. Okej, vad säger andra? Ja. Det är 5 upphöjt till 7. 5 upphöjt till 7. Har jag bara två elever? Jag vet inte. Är det bara två elever? Vad händer med de andra? Aj. Okej. Det nästa som jag ska gå igenom. Ni fattar den här nu, va? Det var inte så svårt. Nej, den var lätt. Den var väldigt lätt, okej? Okej. Det nästa som jag ska gå igenom. Till exempel nu. Jag har 2 upphöjt till 5. Dividera med 2 upphöjt till 3. Så har vi den här
täljaren är 2 multiplicera med 2 multiplicera med 2 multiplicera med 2 multiplicera med 2. Och nämnaren är 2 multiplicera med 2 multiplicera med 2. Alla fattar det? Ja. Jättebra. Det betyder när täljaren och nämnaren är lika, då blir det 1. Är ni med? Ja, och den där också. Och den här också. Då blir det 2 upphöjt till 2. Vad såg ni för mönster? Subtraherar man. Precis. Så när vi dividerar exponenter med samma bas, då subtraherar vi. Okej. Så om jag skulle göra den här nu då. Min dator är väldigt seg. Jag vet inte varför. Om jag skulle göra den här nu då, 2 upphöjt till 5 dividerat med 2 upphöjt till 3 är lika med 2 upphöjt till 5 minus 3. Det är ju 2 upphöjt till 2. Okej. Okay. Jag pratar men jag glömmer att den är mikrofonen är stängd. Sätta på mikrofonen, okej. Okay. Jättebra. Då har jag bara 3 då. Okej, okay. Vad tycker ni om den här? Det är väldigt okej. Okay. Det är väl okej. Okay. Jättebra. Vill ni ha mer exempel? Ja. Jättegärna. Okay. Vi tar några exempel till. Som jag har 10 upphöjt till 10. Dividerar 10 upphöjt till 6. Det är 10 upphöjt till 4. Så skriver jag först varför. För att 6. 10 minus 6 blir 4. De går med 6 10. 6. Nej. 10 upphöjt till 10 minus 6. Så har vi 10 upphöjt till 4. Alla fattar den va? Ja. Eller ni tre, därför det bara ni som pratar. Vad säger ni andra? Nej. De satt på bara kanske och sen lämnade oss. Aha, ni är bara 5 stycken. Kanske. Okej, okay. Ja, men så är det. Så kan det gå. Mm. Vi fortsätter. Nu ska jag gå till en annan, till exempel den här, 10 upphöjt till 4. Nej, jag kan använda något annat, inte 10, så att ni kan se den. 3 upphöjt till 5, dividera med 3 upphöjt till 5. Vad händer där? Om de är lika, det blir 1, 3 upphöjt till 1. Mm-hmm. 3. Det blir bara 1. En 1. Det blir bara 1. Jättebra. När täljaren och nämnaren är lika, då är det 1. Glöm inte det. Okej. När täljaren och nämnaren är lika, svaret är hela tiden 1. Okej. Men om vi ska använda den som vi har gjort innan, det betyder vi har 3 upphöjt till 5 minus 5. Så har vi 3 upphöjt till 0 är samma sak som 1. Okej, så lagen säger så här. Lagen säger så här. Att om jag har en exponent som är 0, det är hela tiden 1. Det spelar ingen roll hur stor den är. Till exempel, jag har 9 upphöjt till 0. Vad är det? 1. Jättebra. 1000 upphöjt till 0.
ett. Är det fortfarande ett? Mm-hmm. Okej. Okay. Den här lagarna måste ni kunna använda för de som vi har för idag. Sidan. Var är jag? 73. Vi ska bara kolla innan vi går vidare om jag har någonting som jag har inte gått igenom. Nej. Okej. Sidan 73 till 77. Uppgifter 91 till 117. De ska ni ha tills på torsdag. Låter det bra? Yes. Ja, faktiskt. Okej. Sidan 77. Ja, sidan 73 till 77. Då säger jag ska bara stänga.